välkommen tillbaka till min kanal och mitt liv som medium, del nummer 4. Det är lördag morgon och jag ska ta och bege mig om bara ett par minuter till Duveholms herrgård som ligger alldeles utanför Katrineholm, där det väntar kurs i dagarna 2. Jag har ungefär en halvtimmes körväg till herrgården och det ska bli riktigt kul att få träffa alla kursdeltagarna. Temat för kursen den här gången är personlig och medial utveckling. Så det kommer bli en spännande helg varvad med meditation, workshops inom personlig utveckling och såklart lite avkoppling i en alldeles magisk miljö. Herrgården har en historia som sträcker sig tillbaka ända till 1400-talet. Det sägs att ett rum på ovanvåningen är hemsökt. Det är dock ingenting som jag känner av, åtminstone inte medan jag strosar runt och tar in allt det vackra omkring mig. Platsen har verkligen sin egen atmosfär. Det dröjer inte länge innan alla deltagarna är på plats. Vi börjar mjukt med en introduktion till helgen med fika och presentationer. Alla är här av olika anledningar, men med samma förhoppning, att utveckla sin mediala förmåga och att växa som människor. Vi har fått tillgång till ett alldeles eget hus in till sjön där jag kommer guida deltagarna genom dagarna. En perfekt plats på många sätt, där vi i lugn och ro kommer kunna fokusera under meditation och under övningar. Att kunna lyssna till sin intuition är viktigt, så därför börjar vi med 2 olika övningar där deltagarna på olika sätt får arbeta intuitivt. Under ett moment får de bland annat känna på föremål och sedan berätta vad de får till sig för olika intryck. Intryck bortom vad man kan se utav själva föremålet. Jag har naturligtvis ett facit och flera av deltagarna får fram en mängd träffar. Efter förmiddagens första möte med varandra och avklarade övningar så är det nu dags att fylla på med energi. Doften från Duveholms kök skvallrar på vägen mot matsalen om en riktigt god lunch. Kort efter lunchen så möts vi vid det gula huset för att meditera. Den här gången ska jag guida deltagarna in i en inre värld där de ska få möta aspekter från sitt tidigare liv. Genom att undervisa dem i att öppna upp sina chakran så hoppas jag få skänka dem en vacker och rofylld stund. Förhoppningsvis med nya insikter om sig själva. Det känns som att jag är alldeles ensam kvar i rummet när alla är försatta i sitt meditativa läge. Efter meditationen ska det bli spännande att få höra och lyssna av varje persons upplevelse och tankar. Det är intressant att få höra vad alla varit med om under tiden som de mediterade. Alla hade olika upplevelser och jag har alltid tyckt om att lyssna och reflektera kring andra människors berättelser. Det är som att man kan ta del av någons innersta tankar. Vi avslutar kvällen med en gemensam seans där även deltagarna får öppna upp och agera medium. Vi får igenom flera fina kontakter. Sen är det dags att avsluta dagen med en riktigt god middag. En spännande dag till ända. Fullspäckad och riktigt, riktigt rolig och givande. Kvällen är inte riktigt slut än för min del, utan jag kommer att stanna kvar med mina kursare och ta ett litet dopp. Kolla in herrgårdens spa-avdelning också.
Och jag tror att det är fler än jag som kommer sova riktigt gott i natt. Dag nummer 2. Jag har sovit ute riktigt ordentligt och det ska bli kul att få sy ihop säcken idag. På agendan så väntar flera pass med olika övningar inom personlig utveckling, genom olika modeller och övningar. Målet är att identifiera drivkrafter, stagnationer och att uppnå ökad självkännedom. Deltagarna är engagerade och det känns som att alla är mottagliga för förändring. Min personliga tro är att alla människor är andliga varelser som har en medial sida. Liksom alla är olika och unika i sina egenskaper så gäller även det när det kommer till att vara medial. Genom att sträva efter utveckling och öka kunskapen om sig själv så är det någonting som alla i tiden kan utveckla. Så där, då var en helt fantastisk helg till ända och det är dags att åka hem till mitt lilla Ålberga och smälta helgens alla intryck. Det har varit helt fantastiskt att träffa alla kursdeltagarna och i den här härliga miljön på Duvholms herrgård. Tusen tack till alla er som var med på kursen. Helt magiskt kul att träffa er allesammans. Sanna, som är en av deltagarna, delar med sig av några tankar efter helgen. Särskilt som du kommer att ta med dig från kursen? Jag har fått testa min intuition och insett att det finns mer där än vad jag har trott innan. Och mötet med de andra kursdeltagarna och allt som det har gett. Det sägs ju att det spökar här på Duvholms herrgård. Är det någonting som du har märkt av? Nej, men jag är inte så öppen för det, tror jag. Jag har haft fullt sjå med att jobba med mig själv, så att jag tvärslocknade igår och har inte känt av det. Just det. Spökena höll kanske lite avstånd då? Ja. Mm. Vad skönt. Mm. Jag lämnar kurshelgen bakom mig med många nya bekantskaper och minnen. En helg där även jag har fått lära mig nya saker.